Hej på er och välkomna till dagens modul. Vi kommer idag och titta på temahanteringen. Det finns ju en del olika sätt vi kan använda oss av för att få webbsidan som vi vill. Vi kan få till det här utseendet på webbsidan på en del olika sätt. Om ni kommer ihåg så använder vi tema till att få webbsidan att se ut på det sättet vi vill. Och vi använder plugins för att få den att fungera på det sättet som vi vill. Dagen kommer att handla om hur vi får den att se ut som vi vill och senare så kan man då fundera på hur saker och ting ska fungera. Men vi börjar i alla fall med hur det ska se ut. Har du en sida som drivs av Wordpress så finns det några olika sätt du kan använda dig av för att få till utseendet som du är ute efter. I den här modulen tänkte jag att vi tar och börjar med att kika på det lättaste sättet. Det vill säga vi kommer att gå runt i dashboarden och titta hur det ser ut. Helt enkelt så vi bekantar oss med hur dashboarden i Wordpress är uppbyggd och hur den är gjord. Och sen kommer vi att titta på hur vi kan hitta ett tema som Typ passar. Vi ska leta efter olika teman och hitta ett som passar ungefär det som vi hade tänkt oss. Det blir den lättaste varianten. Efter vi har kikat på det där med hur vi, om vi vill göra det lite svårare för oss så att säga. Så kan vi använda nästa svårighetsnivå. Vi ska bygga Child-tema som det heter. Kort och gott så är väl ett Childtema att man utgår ifrån det här temat som man tycker funkar rätt så bra. Och så kan man då i ett så kallat Childtema göra lite modifikationer på det här originaltemat. Men det tar vi då. Sist i den här så tänkte jag vi skulle ta och bygga ett tema från någonting som heter Underscore S. Underscore S är en, ett så kallat blankt tema. Det är ett tema där, vad ska man säga, all POP-kod och i princip all stilmall redan är färdig. Och Det man gör är att man gör sin egna stilmallsfil på det här för att på det sättet kunna göra förändringarna som man ville ha. Så... Vi börjar med att titta på hur vi kan eh, leta upp ett tema som passar. Och sen så ska vi ta och göra ett childtema och så avrundar vi det hela med eh, hur vi kan använda ett så kallat blanktema för att eh, göra våran sajt. Och då är det underscore S som vi kommer att använda oss av. Så det där är det jag tänkte vi skulle ta och göra idag och eh, jag ser ingen större poäng att eh, stå här och gidra Så vi tar och sätter igång direkt. Short.